Mitt namn är Jakob Schultz Westberg och jag jobbar främst med skulptur, fristående skulptur, med utgångspunkt från materialets förutsättningar. Och det är en intuitiv process mellan mig och materialen. Ja, där jag bygger upp skulpturerna från litet till stort. Jag kommer i stafetten genom inbjudan från Leonella Lilja. Min arbetsprocess ser ut som så att jag samlar på mig väldigt mycket material först. Så min ateljé fungerar lite som ett arkiv eller ett bibliotek där jag samlar på mig olika material. Det kan vara allt från sugrör från en restaurang eller byggavfall till alla möjliga material som jag finner intressanta. Materialen de ligger lite huller om buller i ett utifrån sett kaotiskt system, men för mig ett ganska logiskt system för att min process bygger på att det är hands-on och det är ett flöde jag vill åt och det är liksom det är det flödet som idéer, tankar och allt tar form och får betydelse. Frågan i sig är alltid intressant för det är alltid just när jag ska berätta om mina verk så blir det alltid ibland känns det nästan som att jag får gå tillbaka och nästan till jag vet inte, försöka återuppleva någonting som redan har passerat, nästan spela teater. Men för det blir sån skillnad mellan att när jag skapar verken så är det liksom då betyder de allt och då är det liksom i den bubblan och den världen som allting blir till, medans när jag har avslutat dem så går jag vidare till nästa skulptur och lämnar på sätt och vis den skulpturen jag har gjort och ja, det blir som ett avslutat kapitel. Men sen blir det såklart i ett utställningssammanhang så blir det att man får en helt ny bild och en ny kontext av skulpturen i rummet och det blir liksom en helt ny betydelse. Min inspiration kommer främst från material och med material då kan det röra sig om allt från alltså från när jag går och kollar på andra konstnärers utställningar så det jag fastnar eller fäster intresset och bär med mig från saker jag upplever är oftast liksom inte det tekniska men materialens uttryck. Och det kan vara allt från om jag går på en utställning, tar en promenad i skogen, är i stan. Så är det alltid liksom de materiella tingens spår eller uttryck som blir ingången till de tankar och idéer som jag sedan jobbar vidare med i skulpturerna. Så det kan vara en rostbildning eller ett sprucket glas, en glasskärva som ligger i skogen som blänker till eller en böjd byggregel i aluminium. Men de funkar som en språngbräda i min process. Och det är liksom från där tankar och idéer som på något sätt blir liksom filtrerade genom materialen och blir begripliga för mig i processens gång. Det känns jättekul att få ha blivit inbjuden här och särskilt kul att få jobba med Leonella Lilja i den här utställningen för vi har på sätt och vis väldigt olika estetiska uttryck men skulle ändå säga att våra bakgrunder eller vår ingång i våra konstnärskap är väldigt likasinnade så det känns väldigt kul att få jobba här i samma utställningsrum för första gången i en sån här duo-utställning. Vi har ställt ut förut men då har det varit i större grupputställningar men aldrig i liksom en duo-utställning så här. Om jag ska berätta om två av mina verk så blir det en summering av alla mina verk på sätt och vis för att alla verken eller var och enskilt verk är en
del av en pågående serie. De här skulpturerna heter Dummies. Och titeln kommer från att det kommer från arbetsprocessen. Och det är liksom ett experimenterande med material. Och det sättet de blir till är genom ett utforskande och en intuitiv dialog mellan mig, min kropp, materialen jag samlar på mig. Och jag har ingen liksom klar eller färdig idé när jag börjar med skulpturerna, utan det är en enda lång process eller en resa som jag försöker befinna mig i under hela arbetets gång. Så om jag ska vara krass så betyder skulpturerna faktiskt ingenting just här och nu. Så. Dock i det stadiet de blir till så betyder de allt för mig. Och det är liksom en bubbla eller en värld jag går in i. Där allting liksom blir tid och rum upphör och allting blir logiskt. Saker jag försöker formulera får ett språk i görandet och i skapandet av skulpturerna. Så om jag då ska gå vidare till frågan så blir det skulpturerna är alla lika viktiga, samtidigt som jag känner att min känslomässiga relation till dem just nu är helt distanserad. Men däremot nu i utställningsrummet så får de en helt ny innebörd och ett helt nytt liv. Och det är så jag har resonerat hur liksom hur de spelar mot varandra, hur de kan aktivera betraktarens kropp i rummet, hur de agerar mot varandra, mot Leonellas verk här i rummet. Så jag har försökt att ha ett så dynamiskt förhållningssätt eller ett urval av de skulpturerna jag har valt att ha med här. Och nu är det 3. Men om jag ska säga 2 så får det nog bli en summering av alla verken. Om jag ska berätta om Leonellas konst så är den för det första poetisk. Sen har den även en väldigt rå och ärlig del som jag tycker gör sig väldigt bra som kontrast eller motpunkt mot det personliga. Alltså det, hennes egen berättelse växer genom materialen och sättet verken presenteras i utställningsrummet. Vid första anblick kan de nästan till se skräpiga, kanske fel ord, men de har en väldigt rå estetik som hon använder på ett väldigt intimt och skört sätt att presentera dem i ett utställningssammanhang. Och jag tycker att de två motpolerna ter sig väldigt intressant och får mig att sugas in i en berättelse som kan, den kan skilja sig från kanske hennes egen beskrivning av verken, men just det här teatrala sättet att presentera verken på bjuder in till föreställningar hos mig och betraktaren att bli placerad i en annan värld eller i en annan tid. Och det tycker jag hon gör på ett väldigt poetiskt och fint sätt genom materialens betydelse och språk.